De flesta känner till mig som ligist. Medlem i FIWFC. Jag har målat graffiti och bombat sedan början på 90-talet. Jag tycker om att måla mitt namn överallt. För att alla skulle kunna se att jag har varit där och att jag fortfarande är här. Jag tycker det är viktigt med att visa sin närvaro. Inspirera de yngre. Inspirera de äldre. Med det du skapar. Graffiti kommer, graffiti går. Ibland är man fett aktiv. Ibland är man mindre aktiv. Men någonting som jag vet är att man alltid kommer tillbaka till graffitin. Och det är där lyckan ligger. I kommunikation med andra graffitimålare. Graffiti handlar om kommunikation. Bomba är kommunikation. Alla kanske inte fattar. Men vi kommunicerar. Det är vårt språk. Och jag tycker det är viktigt att man får upp sin tagg mycket. Överallt. Många pratar om all city. Jag pratar om all world. Det räcker inte med att ha en stad. Utan du ska ha flera städer. Alla ska känna till dig. Graffiti för mig är ett vapen. Ett vapen för att behålla vår frihet. För att fucka med systemet så fucka med oss. Kvalitet går över kvantitet, men kvantiteten är minst lika viktig som kvaliteten. Så det är en dum fråga. Någon kan få upp massa fula tags. Kommer bli ihågkommen som fula tags. Någon kanske får upp en snygg tag. Blir bara ihågkommen för en snygg tag. Men däremot om du får upp snygga tags över hela stan. Då blir du ihågkommen som en all-out king. Bomba på ställen tvättas bort spelar ingen roll. Tagsen ska inte sitta för alltid. En burk kostar 35 spänn. Buffa en tag kostar 2000 spänn. Det kostar mycket mer för dem att ta bort skiten än för oss att sätta upp skiten. Se till att få upp tags överallt. Ta dem bort imorgon. Vem bryr sig? Någon såg skiten. Och vi älskar att bomba. Så vi kan jättegärna bomba på rena ytor. Jag är glad att kunna skapa arbete. Någonting man får räkna med när man målar graffiti. Eller rättare sagt, riktig graffiti. Som är på väggar och ytor där man egentligen inte ska sätta färg. Det är att torska liksom. Men vem bryr sig? Du lever en gång. Du kanske trillar framför tåget imorgon. Så varför bryr du om du torskar liksom? Här i Sverige, det är så milt liksom. Du kanske får en böter på några hundratusen och sen då? En subba på en jävla papper som de försöker jaga dig med. Fuck dem. Och är det så att jag blir uteliggare någon dag för att jag målar graffiti. Så be it. Det är inte det viktiga liksom. Utan det viktiga är att vi mår bra nu. Och gör det vi känner för nu liksom. Jag har fast många gånger. Klottrar du, kommer förstöra din framtid och bla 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 bla. Graffiti är min framtid. Vad annars ska vi göra? Ska jag sitta på något kontor och pluppa på en dator för att jag är rädd för att torska? Samhället vi lever i är inte på riktigt. Vi är påhitt från de där uppe liksom. Varför ska vi lyssna på dem? Vi är egna människor liksom. Vi har egna val. Vi får göra vad fan vi vill.
Jag tycker att de bombar hela stan. Sätta tag där vi tycker att tag ska sitta. Vill de hota oss med fängelse? Ge oss lite mer skisstid. Vi kommer bara komma ut tyngre stil. Kommer någon person ganska långt bort? Någon får för sig att köra över mig, måste man ju liksom se varför målar de över mig. Och är det någon där som inte haft förståndet att ha respekt nog, då får man ju se till att personen får respekt nog. Graffiti handlar om respekt. Och är det någon som visar noll respekt för mig, då ser jag till att den personen inte längre finns på svenska scenen. Förstå tags och inte se det bara som svartklädd på fina fasader, så är det ju liksom viktigt att börja titta sig runt omkring och försöka förstå varför jag har fått det här. Vad är det för en? Vi bor i ett urbant samhälle där vi alla vill synas liksom. Där vi alla söker vår plats, vår mening. Varför är vi här? Samhället vi lever i är artificiellt, inte naturligt. Utan det är de framtaget för de som ska ha makten ska fortsätta ha makten. Och när det kommer till graffiti så handlar det liksom om att få ta plats. Visa att vi finns här och visa att vi skiter fullständigt i dem och deras lagar. Man får liksom ha en uppfattning själv om vart man ska bomba och inte bomba, men det finns så många ytor som behöver lite skvätt med färg, så det brukar inte vara det största bekymret. Man får gå på magkänsla liksom. Sen reser jag mycket också. Jag har varit på de flesta kontinenter i världen. Rest i arbetet, jag har rest i med graffiti. Sydamerika, där kan du måla typ vart du vill. USA, där får du inte måla någonstans, för där skickar de typ på 3 år på kåken för att klottra på en jävla vägskylt liksom. Min klara favorit är Sydamerika. Jag vet att liksom, det är relax. De bryr sig inte så mycket, det är bara en yta det handlar om. Sen finare områden, självklart. De vill ju ha sin västerländska standard som de söker liksom. De tror att det är så jävla mycket bättre i Sverige. Att folk är lyckligare här liksom, för att de har en iPhone.
förutom att måla. Det viktiga i mitt liv är min familj, mina vänner, mitt konstnärliga utvecklande, både inom graffiti, måleri, tatuering.